Jag kommer att stryka i det. Mamma? Ja? Alltså, du vet inte vad som fast du har lite gott i det. Är det upp igen här? Nej, ner här. Tack! Så det är höja den där fall. Vi kör att man stoppar här. Ta där kudda. Tuga mi mi nyaje nina.